21-16 utvecklas med hjälp av kvadreringsreglerna. Okay. Jag har skrivit här nere kvadreringsreglerna. Så har vi A då. Om jag skriver av den så har vi... Jag kan räkna direkt. A upphöjt till 2. Adderar med 2 multiplicerar med 5. Adderar med 5 upphöjt till 2. Sen förenklar vi. A upphöjt till 2. Addera med 10a. Adaira med 25. Det har vi utvecklat redan. Vi ska ta en annan penna. B. Så har vi. Jag Räknar direkt så har vi x upphöjt till 2. Minus 2 multiplicerar med 8x. Alltså 2 gånger AB betyder det. Och Sen adderar vi med 8 upphöjt till 2, så har vi x upphöjt till 2, förenklar jag den nu då, eller räknar ut. Subterrar vi med 16a, 16x, har vi med 64. Enligt kvadreringsreglerna, den som jag har använt nu i a är den här och i b är den här. IC är exakt samma som. Um, vi tar en annan penna. IC är exakt samma som A. Så har vi. Jag räknar direkt. Det är 3x uppe i del 2. Multiplicera med. 2 multiplicerat med 3x multiplicerat med 4 i och sen adderar med 4 i upphöjt 2. Så här vi. Räkna upp den 9x upphöjt till 2 adderar med 6 multiplicerat med 4 är 24 i och sen har vi 16 i upphöjt 2. Sen vi har d. Eh, vi kan ta... Hoppas att det syns. D. Ja, det syns. De, oh, det syns. Eh, A minus 0,5b upphöjt till 2. Och Det är eh, samma som uh, B då. Eh, jag räknar upp den. Eh, A upphöjt till 2, minus 2 multiplicerat med 0,5 AB eh, och sen har vi addera med 0,5 B upphöjt till 2. Här har vi A upphöjt till 2. Det blir eh, halv av 2, det blir 1 och sen blir det 0,25 B upphöjt till 2. Jag glömde visst att skriva AB där också, Ett AB. Eller bara AB, det räcker.